El valor åtta lös ut x. Så det betyder att det bara x som är kvar till vänstra ledet då. På vänstra ledet menar det ju. Okej. Där A här. X plus b är lika med 5. Jag vill inte ha b där. Motsatsen är negativ b. Därmed. Båda. Så att den här blir 0. Så x är lika med 5 minus b. Nästa penna. B. X minus b är lika med 4. Jag vill inte ha negativ b där, så jag måste ha göra det till 0 genom att ta motsatsen positiv b. Positiv b. Så har jag x. Den här blir 0. 4 plus b. Jag tror er bok skriver så här. B plus 4. Det spelar ingen roll egentligen. Nästa penna. C. Jag har 3x. Lika med 6a. 3 bit vill jag inte ha där. Så det är multiplikation, motsatsen och division. Så att 3 dividerat med 3 är x. Men allting som ni gör till av i vänstra ledet, eller på kanske på vänstra ledet, ni måste göra till på höger ledet också. Det är där 3 också. Och det blir 2a. Och det är detsamma. Okej, vi tar en annan. X minus 2k är lika med 0. Aj. X minus 2k är lika med 0. Så har vi, jag vill inte ha negativ 2k där, så motsatsen är positiv 2k. På andra sidan med, positiv 2k. Här blir 0. Så har jag x är lika med 0, behöver ni inte skriva. Det var 2k. Är vi klara med det?